för att hälsa den här eminenta talaren välkommen skulle jag vilja ha en extrem sån här rock'n'roll-applåd. Så ni visar att det verkligen är... Ni har en förväntan och han är lugget bra, jag har hört av så många. Så att, bara ni liksom kittlar honom så kommer han leverera suveränt. Så hjärtligt välkommen till Thomas Lundqvist. Tåden efteråt, så kan vara kul att få det från början. Som sagt, jag heter Thomas Lundqvist och har varit, eller är, eller har precis slutat, beroende på vilken definition man väljer, VD för Junibacken här i Stockholm. Jag har varit där i 10 års tid och sa upp med tid under hösten och så att säga är nu under uppsägningstid om man säger så, men har formellt lämnat Junibacken. Och jag är inbjuden för att berätta om någonting som jag kallar för det biologiska ledarskapet. Parallellt med mitt jobb som VD för ett företag som ni kanske känner till har jag utvecklat en teori kring en kombination av det Janne snackade om, att motverka rädsla och öka kärleken genom att jobba med biologiska strategier och med biologi, om ni undrar vad jag tänker med biologi. Jo, jag menar att vi har ett antal medfödda programvaror som ni inte känner till att vi har. Och de tänkte jag gå igenom den här halvtimmen och berätta lite om och ge lite tips och råd hur man kan göra istället för att inte hamna i de värsta fallgroparna. Och då tänkte jag, vi river igång direkt. Så att jag vill att ni tar fram det vita pappret ni har fått. Alla har fått ett vitt papper. Upp det vita pappret. Vi ska göra en övning, så det får ni inte anteckna på. Har ni antecknat på det så har jag fler vita papper. Någon som behöver extra vita papper? Här har jag. Ja, det brukar alltid vara någon som behöver anteckna, så jag är beredd på det. Så där, varsågod. Håll upp pappret så här. Det här pappret symboliserar den information jag försöker förmedla till er nu den här kommande halvtimmen. Och då kan ni vika pappret på hälften. För hälften av det jag säger till er den här halvtimmen kommer ni aldrig någonsin komma ihåg att jag har sagt. Och om ni tror att det här handlar om ledarskap, då har ni fel. För det kan handla om vilket skap som helst. Det kan handla om äktenskapet, eller föräldraskapet, eller medarbetarskapet, eller vänskapet. Hälften av det jag säger till min fru kommer hon aldrig ihåg att jag har sagt. Och tvärtom. Jätteviktigt att tänka på. Sen viker vi pappret 2 gånger till. Kommer vi ner till den här storleken. Så här mycket kommer ni komma ihåg av vad jag har sagt imorgon. Och så viker vi pappret 2 gånger till. Så här mycket kommer ni ihåg i övermorgon. Och så viker vi pappret 2 gånger till. Och det går inte, och det tycker jag väldigt väl symboliserar. Det här är en jätteviktig programvara som väldigt få känner till. Jag kallar den här programvaran för 1% kommunikation. Att förstå att människor kommer i genomsnitt ihåg 1% av vad du har sagt efter en veckas tid. Och det här känns jättekonstigt, för ni tycker så här, men det här är ju ganska kul, det här kommer jag komma ihåg. Men det är inte så. Utan direkt, Janne har stått och pratat här i 45 minuter. Jag menar, visst, man kommer ihåg några grejer, men alltså det är direkt bleknare. Det är svårt att tänka sig, men ni har varit på så mycket kul föreläsningar och så mycket spännande böcker har ni läst. Och ni har hört så mycket roliga historier. Men försök efter en vecka återberätta historien. Eller den där roliga filmen ni såg förra veckan. Vad var den hette nu igen? Och vilka var skådespelare igen? Och vad var den handlade om? Vi har en enorm förmåga, hjärnan har det, att radera ut. Och därför är det så viktigt det här uttrycket top of mind. Det vill säga, saker som vi ser ofta, saker som vi påminns om, lägger sig högre upp i vår hjärnstruktur. Hjärnan sparar bara på det den ser mycket av och raderar ut det den inte ser mycket av. Och det här, varför är det viktigt i ledarskapet eller i äktenskapet? Jo, på ett sätt kan man säga att det är viktigt, för att det är klart att om man förstår att folk glömmer bort, ja, då har man ju större respekt för varför vissa saker man ber om inte blir gjorda, för de kommer inte ihåg att man har sagt det. Det kan ju vara bra. Men det är också viktigt att man förstår att man måste ha en strategi då för att få med sig människor. Janne pratade ju om det att jo, man måste engagera de medarbetare, den viktigaste resursen. Han pratade om att det var ett gäng som var med och sen så var de andra liksom åkte åt andra hållet. Och jag menar på att på alla företag idag finns det 2 olika typer av arbetstagare. Vi har medarbetare och sen har vi motarbetare. Och det gäller att få fler människor med sig. Och en av de grejerna, det är just betydelsen av att förstå hur man ska kommunicera på ett bättre sätt. Så jag har infört något som jag kallar för 7 gångers kommunikation. Att när jag ska ta upp nya saker med mina medarbetare, då säger jag det flera gånger till dem. Jag säger inte det en gång och tänker så här, ja men så här är det, så här har vi bestämt, nu får vi köra på det här.
Utan jag säger det flera gånger. Och för varje gång jag säger det så ser man, ja, nej, men det kanske inte är så dum idé. Nej, men alltså jag har tänkt på det här, Thomas. Ja, men ja, vi kanske ska göra det. Men första gången när man säger så är allt på, nej, det går inte, men det funkar inte, det är omöjligt. Nej, du tokig, det hinner inte och det går. Och det gäller ju vare sig man pratar med sin fru eller med sina barn. De är alltid liksom, nej, det går inte, men det hinner inte, oj, klockan är så mycket och så vidare. Men sen när man säger några fler gånger så ändrar sig folk. Men man måste låta folk få tid. Därför jobbar jag med något som jag kallar för medarbetarronder. Jag går runt och hälsar på alla mina medarbetare varenda arbetsdag. Och då tänker jag, men det låter ju lite jobbigt. Men det är ett otroligt smart sätt att investera tid för att nå mycket, mycket längre. För de känner sig sedda, de känner sig betydelsefulla. Man ser om de har mycket att göra, man ser om de har lite att göra. De beslut man tar blir mycket, mycket trovärdigare för att de känner att nej, men han är ändå här varje dag, han hälsar ändå på mig. Och då tänker ni så här, jo men okej, är man vd på Ericsson, det är lite svårt att hälsa på 60 000 man varenda dag. Självklart ska man ju bara hälsa på dem man har ansvar för i sin arbetsgrupp. Det är inte meningen att man ska gå runt och hälsa på 300 stycken på företaget varje dag. Utan man ska ju hälsa på dem som man själv leder varenda dag. Och då menar inte jag heja i korridoren. Utan jag går runt till varenda rum, varenda person. Från städare till den som bakar kakorna på Junibacken. Till den som står i butiken. Till den som är Pippi Långstrump den dagen. Och hälsa på alla. Hej, hur är det? Hur känns det? Hur är det idag? Vad händer idag? Är det något spännande på gång? Oj, du låter lite krasslig. Oj, har du varit sjuk? Oj, svininfluensa eller vad det nu är. Alltså, då ser man hur folk mår och man ser hur företaget mår för att de ska kunna prestera optimalt. Och det finns flera gånger jag har sett, de mår ingen bra, då har jag sagt, gå hem. Du mår ingen bra och då behöver det inte vara att de har svininfluensa. Utan man kanske inte är i balans. Man ser, gud du mår ingen bra, nej min kille gjorde slut i natt med mig och jag är så ledsen. Då är du inte i form för att möta gästen, gå hem. Så att det är också ett sätt att få en temperatur på företaget. För vi, precis som Janne pratade om, det är mötet med gästen. Alltså har ni varit på Junibacken så tycker ni säkert det är vackert. Men det vi skiljer oss också åt är att vi försöker jobba väldigt, väldigt nära gästerna. Eller det vi vill i alla fall, det är att våra gäster ska säga så här, men gud på Junibacken, det verkar så härligt att jobba, det verkar vara så bra stämning, det verkar trivas, det verkar tycka så kul. Då har ju vi lyckats, eller då har jag lyckats med det jag kallar för det biologiska ledarskapet. Så det är viktigt att säga saker och ting flera gånger. Det är viktigt att varje arbetsdag går runt och pratar med människor för att bygga upp det här.